Stenbrott, det är något jag tycker är extremt häftigt att utforska. Jag och Tobbe, vi har besökt flera olika stenbrott med kristallklart vatten, häftiga miljöer och framförallt riktigt stora abborrar. Och nu är det dags igen, fast från isen. Ända sedan jag var väldigt liten har vinterfiske och just pimpelfiske varit något jag tycker väldigt mycket om. Så nu, när vintern har bitit sig fast rejält om hela Sverige, så är det dags att göra en satsning och utforska 2 helt olika typer av vatten för att se vad de har att erbjuda. Allt från små stenbrott som gömmer sig långt ute i skogarna till stora, djupa klarvattensjöar. Målet det är glasklart. Fånga en riktigt stor abborre. Men först kommentarer. Och Bogdan, han skriver så här: kära Team Galant, jag har en fråga. Väljer ni saltgurka eller vanlig gurka? Och jag gillar ju fisken norsk, det luktar gurka, så att jag säger vanlig gurka. Fredrik Mikelsson, han skriver: kan ni göra fler isfiskefilmer? Och det är precis det jag ska göra nu. Så nu sticker vi. Efter en riktig vinterpromenad här bland bruten sten och stock så är jag framme vid det första stenbrottet här. Och det ser faktiskt riktigt häftigt ut. Eller ja, det ser väldigt vitt ut om jag ska vara helt ärlig. Man ser inte så mycket. Men jag vet att under den här snön och isen där döljer sig riktigt fint, klart djupt vatten. Och vad som är så bra med just det här stenbrottet, det är att det ligger faktiskt 1 eller 2 stenbrott till precis bredvid här. Så det är riktigt gammalt brytområde som man inte har brutit sten i nu på jättelänge. Så det är bara övergivet och har blivit vattenfyllt. Så här finns mycket att testa, om inte den här första då kommer leverera. Men det tror jag. Och jag är så taggad nu på lite pimpel så jag traskar direkt ut på isen här. Wow! Man får ta det chill här med alla stora stenar som sagt. Man ska inte underskatta hur mycket sten där är ett stenbrott. Isen ser tjock och bra ut, och inga problem. Då var man framme vid första platsen här och jag har med mig min pimpelskrylla som man kan sitta på och ett borr och göra hål i isen. Så simpelt kan det vara att pimpelfiska. Vad som är så häftigt med just stenbrott är ju att kanterna här, som ni ser, de är nästintill 90 grader rakt ner. Så till skillnad från en naturlig vanlig sjö så är det ju ofta lite långgrunt eller en sån här kant ner. Här går det 90 grader så jag kan pimpla precis vid kanten. Då blir det ju struktur där. Som en vägg som fiskare kanske gillar att stå vid. Men från isen så kommer man åt väldigt bra i alla fall. Vi kör första hålet här, typ 1,5 meter från land. Och när jag börjar pimpla på ett sånt här nytt vatten som man inte vet så mycket om så brukar jag börja med något lite mindre och känsligare här. Jag har flera olika spön uppriggade här, men det jag kommer börja med är det här lilla pimpelspöt som är ett vanligt pimpelspö kan man säga, med en sån här vertikalpirk på. Ganska liten för jag vill inte skrämma fiskarna. En tafs på typ 15 centimeter här från pirken och sen en liten mormyska med maggot på faktiskt som satt kvar sedan förra fiskepasset. Men det ska jag byta och sätta på nya maggot där. Så det är nog riktigt hett där. Då är det dags att släppa i. Ska vi se hur djupt det kan vara här. Typ 1,30 kanske från kanten här bakom mig. Inte ens 2 meter från här. Det var nog ganska djupt. Inte överdrivet. Då börjar jag med att sänka ner till botten så här. När linan slackar längst ner där. Då är man vid botten. Så gör jag lite så här, dunka pirken lite så här. Upp och ner. Dunk i botten. När man har gjort det så lyfter man upp 30-40 cm. Kan man hålla lite stilla och så gör man lite små ryck så här. Försöker locka in fisk. Ingen kontakt i första hålet. Det är faktiskt inte helt ovanligt när man pimplar. Man brukar få borra runt och leta lite innan man hittar på fisken. Man vill ju liksom borra där fisken står och sänka ner i fisken. Och det är inte fisk överallt så att det är bara borra för fullt här. Så hoppas vi att vi borrar på någon.
Kom igen nu abborrarna, eller mörtarna, eller gäddorna eller vad det nu är. Någonting måste hända här. Det ser ju så hett ut och fint och spännande och allting. Ungefär 2 minuter i varje hål. Om det inte händer något på 2 minuter, då är det lika bra att byta hål. Fiskar man av snabbt. Men har du något hugg eller någonting, då kan man stanna kvar längre. Skulle jag precis byta hål här, så var det som att det var på något på mitt spö. Skulle bli ställa mig upp och dra upp och sticka, då bara så var det något där. Det var någon tyngd. Efter att ha borrat. Alltså jag har borrat upp åtminstone halva stenbrottet här bakom mig till en typ av ost kan man säga. Och inte fått en enda kontakt. Då börjar jag fundera på om det faktiskt ens finns fisk här. Eller om de bara helt enkelt inte vill hugga. Ingen aning. Men jag kommer gå vidare nu. Jag har gett den här en ärlig chans. Men det nästa stenbrottet där uppe som ligger en liten bit upp här i skogen. Det tror jag faktiskt mest på. Det är lite större och ännu djupare. Jag tror att chanserna där de är betydligt högre. Här ser ni, här är klippväggarna ännu högre. Och det tyder ju på att vattnet förhoppningsvis nu då kommer vara djupare. Och vi har även ganska mycket mer yta att leka med här. Här finns att fiska av. Så det är väl bara att göra som i det förra stenbrottet. Borra och leta fisken och hoppas att hitta på dem. Någonstans här tänker jag borde bli bra. Det spelar inte så stor roll var man börjar på sådana här ställen. Det är bara att börja någonstans och sen jobba runt. Nu byter jag lite taktik här så att nu är det dags att prova ett vanligt pimpelspö. Det var det förra också, men det här är en vertikalpirk här som du ser och en sån här vanlig trekrok med limkrok brukar man kalla det. Den har som en liten plutt där nere som lyser lite och lite garn också. Det brukar vara bra att söka de här. Kör vi då! Nu är man bra taggad. Man kommer till ett nytt ställe så här när man inte har haft så bra på det förra. Då blir det lite extra liksom. Du var extra taggad. Han var betydligt djupare. Det tycker jag känns hett. Fiskar vi på här lite. Ja, fisk! Jag har den! Första hålet i nya stället. Så har jag en. Första hålet alltså. Jajamän! En abborre. En borre i första hålet. Hur glad kan man bli för en sån här liten abborre? Ja, man kan bli väldigt glad. Den må ju inte vara jättegrisig liksom. Men ganska stabbig är den ändå va? Ja, det är en början är det. Nu gäller det snabbt ner igen. För är det flera abborrar så måste man hålla igång dem. Ner på botten. Snabbt med pirken här. Ända ner. Där ligger den på botten. Lyfter man upp 15-20 cm. Så bara hålla stilla nu. För nu vet jag att det kan vara mer fisk här. Då behöver man inte göra så mycket ryck. För då kan man bara skrämma bort dem. Det är bara att börja rycka igen. Om det inte händer något på 10 sekunder. Då bara börja rycka. Här var ju roligt. Ökar ju förväntningarna ännu mer här. Jag var taggad innan jag hade börjat fiska. Ingen mer fisk i det första hålet. Då bara går jag 5 meter från hålet och gör ett nytt hål. Om man väl har hittat en abborre så är det värt att borra runt lite. Runt där man fick den. Nu byter jag faktiskt tillbaka till renodlad mormyska igen här. Utan pirk. Jag tycker man kan lura dem till hugg lite lättare på det här om man väl har hittat fisken. Och det har vi ju bevisligen gjort. Här var det mycket sten. Jag känner hur liksom mormysken typ ramlar på en sten och sen trillar ner. Trodde jag var på botten men det bara blir djupare och djupare. Tänk vad spännande om du bara skulle hugga på och man känner så ett riktigt hugg så puff, stopp i grejen alltså. En riktigt stor fisk. Man vet aldrig vad som gömmer sig i de här stora onaturliga brotten liksom. De är så djupa så det är liksom här finns ju potential för fisken att leva. Guppar vi lite försiktigt med mormyskan här. Vi ser om det är någon hemma.
Oh. Ja, jag har på mormyska. Det funkade det med. Ett helt stim här. Även en liten abborre en gång till. Jag är superglad att jag har hittat fisken. Jag gör någonting rätt här. När man väl har knäckt den koden så kan man ju gå vidare sen och försöka få större. Men jättekul att jag får fisk. Snygga färger med, ljus och fin. Jag bara släppa i den fort igen och ner med mormyskan. Det tar ju lite tid för den att sjunka när det är så djupt. Det är ändå typ så här 7 meter kanske här. 2 fiskar i 2 stycken hål här. Och på förra stenbrottet så blev det en prästost liksom. Utan någonting. Ja, fisk. Smäller ju på här. Yes! Ja, den var lite större. Den var inte riktigt lika liten plutt som de andra. Nu börjar ändå snacka riktiga abborre här ju. Det här var ju roligt att de är lite i taget. Det är bara snabbt igen och försöka hålla igång dem. Hej då, jag stack den. Linan ska bara pumpa ner fort här nu. Kom igen, kom igen, kom igen. Där, nu är jag nere på botten. 3 snabba ryck. Där! Taktikerna funkar, yes! Jajamän! 2 abborrar på ingen tid alls, mindre än 1 minut. Så tar vi av den fort och så igen. Kör vi ner fort. Allt ska gå fort. Se om det funkar en gång till nu då. Ner till botten. 3 ryck. Och stilla. Där! Funkar ju. Jag tror jag har pimplat förr eller någonting. Härligt! Det är på löpande band här. Rullar abborrar. Hej då! Stopp. Vi på Kanal Gratis har skapat ett brädspel för alla som har eller aldrig ägt ett fiskespö. Och inte helt oväntat så utspelar det sig i Sverige och vi har döpt den till den stora artjakten med tigrarna. Woho! Och i spelet så kommer du röra dig i välkända vatten och du behöver självklart rätt utrustning för att fånga rätt fiskeart. Och i spelet behöver man även maskar och fiskedrag som du kan köpa för låtsaspengar. Och på vissa vatten är det väldigt viktigt att man inte skaffar sig fiskekort för annars kommer Nidlund och ta dig. Det vill man inte. Och för att vara helt säkra på att vi har skapat något som vi alla drömmer om så kommer du att kunna provspela i våra monter på Sportfiskemässan. Vi kommer ha 14 stycken spelplaner tillsammans med spelcoacher som kommer se till att du sätts igång. Och det är väldigt viktigt att man förbokar sin provspelningsplats och det kan du göra på länken i beskrivningen. Vi ses den 13-15 mars på Sportfiskemässan i Jönköping. Hejdå! Nu har jag ju verkligen hittat abborrarna här alltså. Och fångat ganska många, men de har inte varit större än, typ så stora den största. Så nu vill jag ju fånga den stora här. Så nu går vi på de rediga grejerna. De stora pimpelspöna. Om jag jämför med de där riktigt små med vertikalpirk. Så har jag det här. Det är kanske en halv meter långt. Betydligt lättare att drilla stor fisk på. Den har liksom slibroms när rullen och allting. Så man kan veva upp dem. Och det ser lite ut som en flugfiskerulle skulle man kunna säga det här. Fast det är en isfiskerulle. Som jag tycker funkar väldigt bra. Och istället för den där mikromormyskan som jag hade tidigare så har jag satt på en sån här modell större mormyska. Med en större krok på så man kan få på väldigt många maggot på här. Så det blir som en köttbit under vattnet där nere. Det är det här jag fiskar med när jag brukar pimpla efter stora abborrar. Så nu är det vinna eller försvinna som gäller. Stenbrottets största borre, den ska upp nu. Lite klurigare än vad jag hade tänkt där faktiskt. Nu har jag ändå fiskat av en hel del här. Bytt spön, tekniker, allting. Men jag får bara små abborrar. Vad är det här? Var står de stora och gömmer sig? Så har de lyft på stenen och ställt sig där under eller något. Jag vet inte.
Lite till. Jag måste borra lite till. Man vet aldrig, men nej, utmaning, det var det. Nytt hål, nya möjligheter, eller vad är det man brukar säga? Jag vet inte om man brukar säga så, men jag känner så i alla fall. För varje nytt hål så tänds hoppet lite grann. Det känns liksom hett på nytt igen. Det där verkade vara vad stenbrotten hade att erbjuda så här vintertid. Det var inte lätt. Jag trodde det skulle vara lite lättare, men jag fick ju fisk i alla fall. Man ska vara glad för det. Men nu taggar vi om och ser vad nästa vatten har att erbjuda. För det blir inte ett stenbrott. Ny dag och nya möjligheter. Det är så jag brukar säga i alla fall, och det är så det känns. Jag har tagit mig till ett nytt vatten här nu som är, man kan säga, motsatsen till ett litet stenbrott. Det är en relativt stor klarvattensjö som är ganska djup. Och här blir det en lite annan typ av utmaning för att kunna hitta fisken på pimpel här då. Så vi får se. Jag har faktiskt med mig pulka idag. För jag har så mycket grejer och det är en bit att gå ut också. Så att jag har med en pulka här med alla grejer som man behöver för att fånga en stor abborre nu då. Ingen tid att förlora nu, för det är nu det verkligen gäller. Lyckas jag inte fånga en fin abborre på pimpel nu, ja, då vet jag inte vad som är fel. Då har jag tappat mina pimpelkunskaper eller någonting. Jag vet inte. Då är jag framme på platsen här där jag ska börja. Och det är mitt ute på den här sjön. Och då kanske man tänker så här. Ja, men du kan ju inte bara gå mitt ut på sjön och så göra ett hål och tro att du ska få fisk. Nej, riktigt så lätt är det ju inte. Utan ska man till en lite större sjö, då kan det vara bra att göra en liten undersökning innan sådär. Man kanske kollar på nätet efter någon djupkarta. Man kanske kollar satellitbilder. Se om det är någon grund någonstans. Och så här mitt i vintern, då kan abborrarna ställa sig lite mer på djupet sådär. Så jag har försökt att lista ut nu då att här ute ska det vara en djupkant och kanske några grund i närheten. Det är egentligen bara att göra ett hål nu och se hur djupt det är här och om det är någon fisk. Let's go! Första hålet! Första nedsläppet för dagen är på gång nu. Och jag fortsätter med det som jag berättade om där som var hett för stor abborre. En lite större mormyska med det lite större pimpelspöt här. Det ger mig inte, det är ändå fina jag vill ha liksom. Stora borrar. Kör på sjukt många maggot här igen. Taggad till 1000. Ner med grejerna i hålet. Ska försöka måtta ungefär hur djupt det är. Där är jag nere på botten. Skulle tippa på att det är 7-8 meter djupt ungefär. Och det tycker jag känns ganska lagom så här när man är ute efter lite större fisk. Borde vara någon slags djupkant här eller någonting. Sen är det bara att köra på så här. Små vibrationer med den här mormysken så den bara studsar där nere så här. Vaggar lite. Ser ut som något konstigt vattendjur eller någonting. Jag vet inte ens vad det ska se ut som. Men abborrarna vill äta det i alla fall. Nej, det blev blankt i första hålet. Ingenting, så det är bara att ta borret och flytta. Och här skulle jag rekommendera att flytta lite längre sträckor. Alltså man flyttar inte bara 5 meter utan man kan flytta 20, 30, 40 meter. Det finns mer yta och det är större chans att man kommer på fisken om man gör lite längre förflyttningar. Om man inte har några kontakter. Nu är det bara att fortsätta tills det smäller på. Det är inget annat. Ja. Fisk! Dagens första fisk. Jajamän! Ska vi se vad det här är. Det känns inte asstort, det gör det inte. Men det är fisk på nya sjön här. Yes! Ja, om man jämför med andra fiskar så är det inte den minsta i alla fall. Det är ändå en abborre. Skulle säga att det är bra tecken att jag överhuvudtaget hittar någon fisk. Så det här blir jag ändå glad för. Får simma hem igen. Hämta mormor den här gången, eller farmor eller någonting. Farfar kanske, eller gammelgris eller något.
Nej, typ 10-tal hål senare så har jag fortfarande inte knäckt koden. Alltså ingenting. Det känns ändå som jag är på ett bra område, men något gör att fisken inte hugger. Igår, precis innan jag skulle sova, så låg jag där och tänkte så här: hur ska man göra för att få de stora abborrarna på isen? Mina gamla vanliga tekniker, det verkar ju liksom inte leverera fullt ut. Så kom jag på den briljanta idén att Nedmask, det får vi ju sjukt mycket stora abborrar på när det är riktigt kallt i vattnet. Jag har fått väldigt många över 1 kilo på den, just Monkey Ned som är vår egen Nedmask. Jag tänker, om isen ligger på, varför skulle det fungera sämre? Det borde ju funka på stora abborre även på isen. Så det ska jag testa nu. Jämför man med mormyskan här så är det ju ganska stor storleksskillnad. Alltså de här Nedmaskarna är ju mycket större än en vanlig mormyska. Så jag får se. Det kanske bara är stora abborrar om jag får någonting på det. Känns lite sjukt det här. Det här är liksom, det är något man inte brukar göra på isen så att säga. Men nyhetens behag kanske är det som gör det. Där har vi bottenkontakt och slackar linan. Sen tänker jag att jag gör väl ungefär som vi brukar göra när vi spinnfiskar nu. Att jag duttar den på botten lite aggressivare och hårdare ryck så här så den studsar upp och ner, upp och ner, upp och ner. Så jag låter den ligga ganska mycket på botten. Så tänker jag att abborren borde ju kunna komma förbi och sen plocka upp den från botten. Så jag ska försöka inte hålla den uppe i mellanvattnet. Utan jag låter den ligga på botten, rycker upp så den hoppar till, så får den ligga på botten igen. Fisk! Fisk! Jag fick direkt! Och det är bättre! Det är stor! Det är stor fisk! Skojar du? Det levererade ju på en gång! Kolla spöböjen! Kolla spöböjen! Det här trodde jag inte! Fin borre! Alltså, det är mycket större än de jag fått tidigare. Kolla borren! Här har vi ett praktexempel på att det lönar sig att byta metod. Testa på Ned liksom på isen och vad händer? Det var första hålet, första släppet liksom. Helt galet! Du får en fin abborre, den är typ 10 gånger så större som den största jag fick på vertikalpirk och mormyska. Och det händer direkt. Det här måste ju betyda någonting. Jag kanske har kommit på värsta nya metoden här för mig nu. Och så delar jag med mig av det till alla er. Så ni också kommer ha hett fiske liksom. Ja, i med den. Det kanske är fler. Det kanske är stim här. Och ner på botten. Ska jag börja nedda nu. Dunk, dunk, dunk. Hopp, hopp, hopp. Vill man att det bara ska suga in sådär som man kan göra när man spinnfiskar ibland. När man håller helt stilla och låter den bara stå på botten så här så bara... Jag är taggad nu. Jag är taggad nu. Det var något att petade. Det var något litet pill där på. Nej. Bara nafsade lite där bak tror jag. Nu skulle jag säga att det känns bra. Nu känns det värt allt slit man gör när man går ut och släpper ut grejer här och håller på. Så byter man till en teknik man inte har någon aning om och så fungerar det. Alltså man knäcker typ en liten kod. Hade ett hugg direkt här igen. Så att det är egentligen bara att fortsätta nu. Det känns som att om jag bara fortsätter så här så kommer det... Då det känns rätt för stor fisk nu. Ja, jag har den. Trodde jag tappade den. Det är fisk på gång alltså. Yes! Woho! Ska vi se om det kommer något? Jo då. Nej! Kom igen. Ja, jag fick den. Men snittet har ju gått upp. Alltså snittet har gått upp mycket. Med Ned. Så fort jag börjar köra med Ned så får jag såna här fina. Alltså jämför dem med dem jag fick på mormyska och pirk så det är helt andra abborrar alltså. Men jag är glad att det här funkar. Bye bye. Djupkant 7-9 meter ungefär. Det verkar vara där fisken står idag. Och nu fick jag ju lite fisk här. Så som ni ser så borrar jag runt lite här precis i området. Finns det en abborre då finns det flera på samma ställe. Så det är bara att kötta på här.
Spänningen är olidlig nu. När jag är ute och pimplar så här, då har jag faktiskt med mig några olika typer av spön. Så man kan täcka av alla olika tekniker man fiskar med. Man fiskar små beten, större beten, olika lintjocklekar. Så jag har lagt upp de 3 som jag tycker att man behöver till pimpelfiske. Första spöet här, det är ett så kallat mormyskaspö. Alltså det är ett helt vanligt pimpelspö, men det har en sån här mjuk mormyskatopp längst ut på toppen. Som gör att man kan ha en lätt liten mormyska och ändå känna alla hugg och se när de minsta fiskarna petar på den. Linan där kör jag ungefär med 0,10, så ganska tunn lina. Andra spöet här, det är ett så kallat vanligt pimpelspö skulle jag kalla det. Spelar inte så stor roll, det ska vara sådär lite halvhårt, halvmjukt. Som jag fiskar med såna här vanliga vertikalpirkar med 3-krok. Och vidare till grisgrejerna här. Ett lite grövre spö, typ sådär en halv meter långt med en rulle med spärr på så man kan veva. Och här har jag lite grövre lina, 0,18. Det håller för de flesta fiskarna på pimpel. Har man de här 3 spöna, då skulle jag säga att man är redo att ge sig ut på riktiga pimpeläventyr. Hål efter hål, timme efter timme nötte jag på och borrade av ett riktigt stort område. Men när man minst anar det är då det händer. Ja! Åh! Stor jäkel! Skitstor jäkel! Den sticker ju! Den sticker lina! Jag har världens gris på! Jag har skitstora abborre på! Seriöst! På Ned! På isen! Kolla spöböjen liksom! Den tar lina! Den tar lina! Det här är det sjukaste! Vad coolt! Oh, shit! Jag får typ aldrig upp den! Oh, shit! Vilken abborre! Vilken jäkla abborre! På pimpel! Alltså det är topp 2 största på pimpel. Det här var bland det sjukaste på länge. Alltså titta den här abborren, vad stor den är. Det är helt otroligt. Och den får jag på pimpel med Ned. Så jag bara hittade på själv och tänkte liksom det här kan vara hett. Alltså det fattar ni hur glad jag är nu när jag fick den här. Jag tror inte att jag själv fattade. Ner med abborren snabbt i hålet här igen. Det är några minusgrader ute så man får inte ha fisken uppe för länge. Speciellt ögonen på fisken om man ska släppa i dem, för då kan de ta skada. Jag kommer faktiskt inte väga eller mäta den här abborren, för jag vill att den ska må så bra som möjligt. Men vi snackar över kilot och 43-45 centimeter kanske. Ja, det är vilken upplevelse. Nu ska vi simma hem igen. Simma hem och väx dig ännu större. Abborren, jajamän, han sticker! Jag är så sjukt glad nu. Jag lyckades med pimplet. Alltså det kunde inte slutat bättre. Min lilla satsning, den gav resultat med en jättefin abborre till slut. Så om ni också vill testa så här Ned på isen, så har vi de här Monkey Ned på vår hemsida kanalgratis.se. Kika in där, lämna en like och kommentera. Vad ska jag utforska nästa gång? Vilket typ av vatten? Så får vi se om jag gör det. Ha det så bra, vi ses. Tja! Nu blir det bortklippta scener.